Alltså, det viktigaste resultatet av valet är väl att vi får en stabilitet i den politiska linje som den sittande regeringen har redan gått in på, så att säga. Propositioner som är lagda och sånt gäller. Och då kommer, därför kommer det inte bli några så att säga, överraskningar som det hade blivit om det blir system eller regeringsskifte. Det tycks ju vara så som att hyresrätten är på väg att segla upp som en politisk fråga som alliansen kommer att försöka driva. Så det tycker jag är intressant att hålla ögonen på. En annan förändring är väl också möjligtvis att man följer det här med byggandet lite noggrannare, för att man, det liksom ingår i alliansens löfte att det ska öka, och ökar inte kommer man att sätta in andra åtgärder. Så i stort sett, de kommer att sitta ganska still i båten och sen kolla in att det verkligen glider åt rätt håll.